Ja, Micke, hur skulle du sammanfatta grundserien av 2020-2021? Ja, men framförallt att vi har vunnit 21 raka matcher här på slutet, och det är vi otroligt stolta över och en väldigt styrka. Så vi går in i slutspel med väldigt gott mod och självförtroende, så det känns jättebra. Vad är det ni har gjort bra för att kunna åstadkomma den prestationen? Ja, men det behöver falla många bitar på plats. Vi har pratat mycket tidigare om vårt försvarsspel. Det är väl där, om man ska nämna bara en sak, men det är många andra delar. Vi tränar bra och så vidare. Vi har hållit bra nivå på sistone. Annars vinner man inte 21 oavsett serie och lag. Och vi tycker ju alla att serien är tuffare i år än någonsin. Så, men det är jätteimponerande. Vi har även vunnit de här tajta matcherna, vilket är en otrolig styrka som vi tar med oss. Så det känns jättekul. Nu väntar en slutspelserie och det går undan. Det är bortamatch måndag, sen hemma onsdag och torsdag. Ja, det blir kul. Det blir kul att komma igång, och att det tätt borde gynna oss också. Vi är ju vältränade. Så, ja, men det känns kul att vi äntligen får komma igång. Så vi ser fram emot att åka ner nu och spela mot AIK här på måndag, första matchen. Stommen är ju väldigt rutinerad i vårt lag, och så har vi lagt till, vad är det, ungefär tre spelare. Hur tror du att de kommer funka i slutspelet för oss nu? Nej, men absolut, jag är inte orolig över det, utan vi vet vad vi ska göra, och det gäller att alla steppar upp och gör det fullt ut och tar ansvar där ute och våga spela givetvis. Det handlar mycket om det, att släppa handbromsen och köra, men med lite betänksamhet i vissa situationer såklart. Vad säger du om en sån som Mikaela Kava som har kommit in och som jag tror gör poäng i alla matcher utom en? Ja, någonting man hoppades på verkligen när hon kom in till laget, att hon skulle vara en poängspelare för oss. Sen att hon har levererat, som du säger, hela säsongen, oavsett motstånd och jämna matcher och allt vad det har varit. Så det är jätteimponerande, och det behöver vi. Så varför ska hon inte fortsätta leverera i ett slutspel? Jag ser inga orsaker varför hon inte ska göra det. Nu väntar AIK, ett lag som vi har vunnit mot fyra gånger. 5-1, 7-1, 7-2, 5-1. Ganska klara siffror. Ja, men nu är det slutspel, så man får verkligen glömma det som har varit. Däremot ska vi ta med att vi har faktiskt spelat ganska bra mot AIK. Och jag tycker vi har koll på dem och vad de vill göra. Så där. Utan vi i slutändan ska fokusera på vårt spel och göra det riktigt bra, så är vi inte oroliga för vad de gör. Utan vi har bra statistik på dem och vi kommer dit med gott mod. Dessutom 11 olika spelare faktiskt som har gjort mål på AIK, så det borde betyda att det är många som har en bra känsla. Ja, det borde det verkligen. Den statistiken kan jag inte säga att jag hade full koll på, men det är tur du hjälper till där. Vad känner du kommer bli viktigt i den här matchserien? Nej, men framförallt att vi får igång passningsspel och fart. Det är väl lite grunden sådär, och att vi kuggar i och börjar i den enkla änden, och det brukar vara en bra melodi. Börja i den enkla änden och spela snabbt och mycket fart och